Kan jag låsa upp? Oh my god. Så medan kunderna här inne nu, så kan jag låsa upp deras lås. Har de grejer inne som jag kan sno då? Har ni någonsin velat jobba på en mack? Har ni någonsin velat äta en macka på en mack? Har ni någonsin velat lägga McDonald's på en macka på en mack? Har ni någonsin velat äta McDonald's på en macka i frack på en mack? Nej, inte jag heller. Men det här är Gas Station Simulator och idag jobbar vi på en mack. Och idag ska jag visa er ett enkelt sätt att tjäna pengar på det här. Enkelt sätt att bli rik i Gas Station Simulator. Nej, vad fan trodde du? Det finns inga enkla sätt att bli rik på. Vi måste jobba hårt. Plocka skräp, fylla på förrådet. Och mitt mål idag är att öppna upp den här vackra biltvätten. Och för det så behöver vi $1,500. Vi behöver slita arslet av oss idag för att kunna nå de pengarna. Ska jobba i garaget. Ska se vad det är med. Det är en backspegel där, ja. Klir. Varsågod kunden, nu kan du dra härifrån. 145 spänn rikare. Så har vi jävla ungen här också. Fan, ska jag med kvasten? Han håller på och sprayar en massa grejer på mina väggar. Bort med dunge! Kom inte hit igen! Okej. Du får ta lugn ner mig, annars får jag en hjärtattack snart. Jag ska bara hjälpa er kära kunder med att tanka bilen. För det kan ni inte göra själv, för ni är helt dumma i huvudet. Och så blir vi världens längsta kö också vid affären. Det här är stressigt. Man kan anställa folk. Och jag har haft en tidigare. Och sen hittade jag en som var bättre. Då anställde jag henne. Men hon blev buggad och ville inte gå ur sin viloposition. Så nu är jag ensam igen. Men vi kanske kan titta nu. Hire Charlotte. Cash register 2. Ja tack. Och nu har jag Charlotte här då. Kan du ta hand om repair cars kanske? På nattetid? Går det? Nice. Oh, det är ju den repair station som jag tycker är drygast. Så det får de jättegärna ta hand om. Så, 455 spänn. Vi måste fylla på typ tobakgrejerna. Så jag fyller på allt egentligen. Products, cigaretter. Jag vill inte köpa sånt här, men jag måste sälja det för det där man tjänar mycket pengar på. Glass också. Så, superbeställning på 490 spänn. Det hade jag inte råd med. Är det för att jag inte har så mycket i där inne? I warehouse. Oh my god, okej. Nu blir jag lite stressad. Jag tror det också är så att ju mer man levelar upp de här grejerna, desto dyrare grejer kan man sälja, om man säger. Så till exempel här, oil exchange i garaget nästa gång måste ju vara bättre än det jag höll på med nu med att byta däck och så. Men jag vill jättegärna ha den här biltvätten. Men undrar om det är så att jag måste cookie-klicka mig upp. Att börja med garageuppgraderingen. Den här kommer cigarettleveransen i alla fall, det är bra. Okej, jag är på god väg nu då. Nu har jag ändå 467 spänn. Det är inte mycket kvar. Om jag bara kör så här många tankningar och har den där anställda i garaget, då borde det automatiskt komma in några hundralappar då och då också. Customer in garage. Men fan, jag satt ju en jävla employee där ju. Är du inte här? Employee repair. Resting! Du behöver inte det. Och du ska byta däck och dörr. Då tar vi dörren först. Bara beställa däck då. Jag måste... Nej, jag kommer bli av med jättemycket pengar nu. För nu måste jag ju köpa reservdelar till bilarna. Alla mina pengar. Tire. Ska vi bara dra upp ett lager med däck? Okej, vi tar alla pengar på det här då. Puff! Där försvann alla pengarna. Det känns som att jag lika gärna kan sparka henne igen då. Om hon bara ska ligga och sova hela dagarna. Jag vill inte ha någon anställd som ska vila. På min mack är det slavlika förhållanden. Eller the highway. Och kontaktar ni facket, då händer det här. Kicken! Hej då! Jag får sköta allting själv. Det är så det får vara nu. Jag sparar pengar på det och det kommer gå jättebra. Och så mycket jobb är det inte. Vill jag tänka mig, men det är det ju egentligen. Här kommer mina däck. Jag bara ta hand om kunderna här först. Man måste ju också vänta på alla grejerna. När man beställer bensin, då åker en bil långsamt in här. Och så kommer en gubbe som går långsamt ut. Sätter i slangen och fyller på bensin. Men nu behöver jag inte fylla på däck och sånt skit på ett bra tag. Nu ska vi se om vi kan fixa den här och få in några hundralappar till. Vad var det du ska ha då, ett däck? Hur kom du ens hit? Du har ju inte ens ett runt däck. Det gör liksom knövligt. Du kanske inte märker något när du kör i öknen i och för sig. Var det någon mer? Jaha, det var vindruta också. Nej, det heter inte vindruta. Det heter backspegel. Backspegel är någonting man bakar med. 200 spänn, okej, okay, nice. Men nu har jag snart uppe på 500 spänn igen ju. Kanske är så att jag kan snart uppgradera till car wash. Working at the car wash, yeah. Har du sett den gamla 70-talsrullen? Car wash. En biltvätt i Los Angeles eller fan det.
Nu tänker jag ta bort den här sista jäkla sandhögen här. Är det värt det? Jag vet inte. Men till senare kanske. Då kan jag ju få en till parkeringsplats. Eller något annat coolt där. Den här snubben köper 3 korsordstidningar. Hej då! Ha det bra, glid iväg nu! I work hard for the money. Hard for the money. Det mesta tiden går ut faktiskt på att bara stå i kassan, känns som. Kan du gå ut ur bilen snabbare så jag kan tanka bilen? Jesus! Och där var det slut på bensin. Jag tror att bensinbilen kommer här så jag kan fylla på förrådet. Flytta på dig, polisbil! Flytta! Jag vet att man kan putta på bilen med kvasten så. Kan vi få upp den på taket? Upp med det, polisbil på taket! Upp med det! Sådär ja! Yes! Och nu får ni flytta på er här, för nu jävlar måste du få plats med kunder. Bort med det! Oh jäklar! It's raining cars! Jaha, det är meningen att man ska göra sådär. Wahoo! Vad sjukt! Slänga bilar med kvasten! Bilar med kvasten! Åh, oh, det är så stört spel. Jag jobbar hela natten och klappar bara katten. Nu är det fan tomt. Nu har jag jobbat på bra. Behöver jag... Nej, men jag behöver ju putta någonting här, va? Vad behöver jag göra? Behöver jag putta bort lite bilar så att de andra kan komma in, eller vadå? Men då behöver jag bara gå på... Jag behöver gå på dem med kvasten bara. Jaha! Nu är det en snubbe som går upp och ner här. Går ut ur sin bil. Och nej! Den här ungen har... Nej, så där gör man inte. Man ritar inte på min vägg. I alla fall inte så där. Får man rita... Något snuskigt istället. Inte skriva fula ord. Jävla Dennis. Nästan 700 spänn. Oh! Jag börjar tro mer och mer att jag kan uppgradera till biltvätten. Städar upp bilar. Städar upp bilar. Bort med det! Åk inte ut på vägen. Skitbil. Åh, det är dags igen. Partybussen är här. Nu kommer att svämma in kunder nu. Här kommer de indansandes. Vill köpa alla mina grejer i affären. Jag får fan ta och skynda mig här och jobba lite i kassan då. Så det inte bildas så långa köer. De skitar ju ner också. Det är det som är för jäkligt. Och här kommer de. Några springer direkt ut. Släng lite skräp. Några går också och hämtar läsk. Det finns ingen glass än. Men ni måste ju plocka de grejerna som finns. Ni kan ju inte bara gå fram och säga. Åh nej, det fanns ingen Fanta. Vi har åkt 30 mil nu. Jag är så sugen på Fanta. Men det finns ingen Fanta. Så det skiter jag i. Och köpa grejerna så kan man inte säga. Får man ta en cola istället? Jäklar vilken kö! Nu kommer vi snart kunna öppna den här jäkla carwashen. Sådär, sista reptilen är serverad. Åh, skönt, slipper jag dem på ett tag. Det är mycket kunder, det är väldigt mycket pengar som är inblandat. Så det är ju positivt, men de är ju så jäkla jobbiga. Kommer där och dansar in och stör mina andra kunder. Nästan 1000 spänn! Alltså, vi är snart där, kära vänner. Hur peppade är ni på en biltvätt? Jag är aspeppad. Varför är det här för? Jag vet, för att det är ett nytt minigame antar jag. Det här är ju ett av de få simulatorspelen som faktiskt är bra på riktigt. Så jag är glad att det finns mycket att göra i det. Samtidigt är det också verkligen en simulator för att här snackar vi grinding. 1100! Vi är snart där! Wow! Och du har hittat ingen bold! Bold, måste jag beställa glass? Ice cream. Bold. Ja, det fanns slut på glass. Det är ju 100 spänn där som försvinner. Men det kommer tillbaka sen när folk börjar köpa glassen. Nej! Åh nej, jag råkar klicka på en... Åh! Nej. Åh, jag köpte en pneumatic hammer. Jag vet inte vad jag ska med den till. Vad gör den här? Can't use hammer with the station opened. Jag vet inte vad den gör, men jag förlorar 500 spänn på det. Pneumatic hammer allows you to customize the gas station. Can only be used when the gas station is closed. Nej. Jag orkar inte. Det behövde jag verkligen inte. Jag var så nära där ett tag. Så då kan jag klicka på den där. Och så måste jag fylla på fuel. Ja. Går bra nu. Alla pengar har försvunnit. Så idag har jag alltså visat er hur man tjänar pengar. Och hur man blir av med pengar snabbt i Gas Station Simulator. Jobba hårt. Klicka på fel knapp. Oh, vänta nu. Vänta, jag tog fram en lockpick. Kan jag låsa upp? Oh my god. Så medan kunden är här inne nu. Så kan jag låsa upp deras lås. Har de grejer inne som jag kan sno då? Can't be opened. Fick jag pengar nu? Tror det. Nej, fan, det var sista lockpicken tror jag. Oh nej, fail. Oh my god. Precis, det är din bil där ja. Det gör inget. Jag vill köpa mer lockpicks. Gör jag det här inne? Ah, they refill automatically. You have 2 lockpicks for every car. Ja, men det är bra att veta. Okej. Jag ska gå ut och kika på de andra bilarna också. Så om det misslyckas, då skjuter larmet.
Och så springer de ut i bilen igen. Ja, men det här är ju... Jag kan ju stjäla från mina kunder nu. Jag gillar det på något sätt. Jag har ingen samvete över det. Intermediate? Ska vi prova att köra testa här? Nej, okej. Nej, där! $16! Jag öppnade medan kunden precis gick ut för bilen där. Så, $6. Det här är ju snabba cash ju. Det är ju skitbra. Spring ut kund. Det är din bil. Jag vet inte vad som händer. Den bara börjar skjuta plötsligt. Nej, den där kan jag inte skälla ifrån. Kom och parkera. Ställ din bil här för frusa. Där ja, du. Master. Ja, men det kan jag fixa. Okej, det gick inte lite snabbt. Det gick långsamt. Master, det är svårt med master. Det borde väl kunna levla upp. Åh nej, okej. Det går bra. Det är lugnt. Jag har bara varit här inne hela tiden. Jag har absolut inte pillat på era bilar där ute. Det är inte så att du märker, kära kund, att varje gång jag går ut så börjar bilar skjuta. Jag har ingenting med mig att göra. Nu har det inte kommit in någon i garaget på jättelång tid. Är det för att jag har fyllt på här nu? Kommer det bara kunder när jag inte fyller på? Eller har någonting att göra med alla däck och skit som ligger här? Att det är smutsigt, tycker ni? För jag tycker det ser helt okej ut. Testa så här. Vi trycker av repair bench och så sätter vi på den igen. Jag känner mina simulatorspel. Det kan vara en lösning. Också att spara spelet och starta om det. Oh, en kund är på väg tillbaka till bilen. Jag måste... Ska se. Nej. Gå inte in i bilen. Jag står för fan här och håller på. Gå inte iväg nu. Jag håller på. Nej. Okej. Och ifrån med larmet. Ja, ska du ställa din bil här? Bra. Då öppnar jag din lucka här. Yes. 9.55. Nej, då! Det är en jättesvår grej. Och snuten står här, de bryr sig inte. De tänker inte på att jag står här och öppnar folks bakluckor. Man är tänkt på att jag inte sovit på flera månader. Jag jobbar dygnet runt på den här macken. Inte konstigt att jag börjar se syner om utomjordingar och dinosaurier som kommer in och börjar köpa saker. Här står en snubbe och vill ha bensin. Men jag tänker att jag öppnar upp din lucka lite grann. Så där! Och sen kan du få bensin. För du märkte inte alls. Du stod ju precis bredvid, men du märkte inte att jag tog pengar från din bil. Och jag går efter också. Och jag kan stå på bilen. Yes! Kan jag göra det? Nej! Jag kan inte öppna när den rör på sig. Men vad tråkigt. Nu blev det helt tomt helt plötsligt på macken. Ingen som vill köpa saker. Ingen som vill laga sin bil. Du har inte lagat en bil på evigheter här. Polisbil, kan vi öppna den? Vad är det som... Någonting som lät väldigt mycket. Jag kan beginner. Bra. Vad har polisen här inne då? Vad har du? 688. Nice. Master. Nej, det kan jag inte öppna. Beginner. Tackar. Där ja. 480 igen. Det är lite snabba cash där. Nu gick jag upp i level här. Level 6 är vi på nu. Fan, det är pretty cool ändå. Men det hjälper oss inte med pengarna. Att sälja glass blir man inte rik på. Tack för tummen upp i alla fall. Ja, nu har jag ju liksom sålt slut på alla varor också nästan. Det finns... Ja, men jag har ju glass här. Det kan vi lägga in. Glass vill folk ha. Annars kan jag inte fylla på någonting mer. 1 och 4. Och massa bilar som jag kan låsa upp. Intermediate. Okej, det är mellansvårt här. Där fick vi 10 spänn. Där fick vi 15 spänn. Och 5 spänn. Och 7 spänn. Och äntligen någon i garaget. Men det är för att jag har startat om spelet nu. Jag gjorde som jag sa. Jag startade om. Då började det komma kunder och så igen. Nu kan vi tjäna några 100 på det här. Genom att vi byter däck. Och det fattas ju bara... det är typ 40 spänn kvar. Let's go! Biltvätt. Så där. Och... Dator. Upgrade den. Level 4. Och då stod det att man skulle få en car wash. Gå och titta här. Den är inte öppnad än. Måste jag köpa den då? Där klickar man i den. Aha. Och den kostar 1000 spänn. Såklart. 1000 spänn. Ja, men då har vi i alla fall låst upp så vi kan öppna den. Så nu är det bara att samla upp pengarna. Hoppas ni kikar in nästa gång. Då ska vi börja tvätta bilar i Car Wash Simulator. Heter inte alls Gas Station Simulator heter det. Jag uppskattar en tumme upp på videon ifall ni gillar den. Och prenumerera gärna så får ni se mer liknande videos. Vi simulatorspel och... Minecraft här för hela slanten. Bye!